Måste vi klippa det? Nej, jag ska vi ha det. Kändis-tv! Alltid kändis-tv, det är fantastiskt roligt! Gud, vad härligt! Hej alla kändis-tv-tittare! Bettina vid kanalen här. Idag så är vi på QX-galan och ni ska få följa med när vi träffar alla härliga kändisar. Hur var er första kyss om ni kommer ihåg den? Det var rätt så taffligt. Jag bara säger, jag visste liksom inte, ska man ha en tunga in eller ska man in och hur gör man egentligen? Liksom, så var min första. Det fanns en tjej i skolan som hette Victoria. När jag gick i skolan så lekte man mycket tjejer när jag jagade killarna. Och för att bli fri så var man tvungen att liksom kyssa killarna, eller killarna kyssa tjejerna. Ja. Och så Victoria var ju så söt, hon var ju liten petit tjej. Och Ahmed var också kär i henne. Åh nej, det var en liten fighter emellan. Nej! Och då kom Victoria med en lösning. Ni båda kan få mig. Så att jag vet liksom inte, räknas det? Jag vet! Hej! Pratar min första kyss. Ah. Jag tycker att du kan få ta över. Det var med mig. Ja. Det var med nu vet mig. Ni det. Ja. I was I think 11 and I ran up to this boy that I liked and kissed him on the cheek and ran so fast to the bus. Det var bara ibland när det var jobbigt när vi hängde alla tillsammans och jag kysste henne och jag kände Ahmeds andedräkt ibland. If you mold like this then it's real. Om det känns så här, alltså, then get out of there. Men hur kände ni första gången ni blev kära? Ja, nu är Malena och jag träffas igår. Och det finns dessa, inga andra. Nej, det är faktiskt, jag kom ut väldigt sent som straight. Ja, jag kände ju att du var väldigt vacker och jag såg dig där så på scenskolan. Så här var Alex satt på en trappa på scenskolan, då blev jag kär i henne. Och så vände hon sig om och sa, hörru tjejen, vill du ha en Vicksblå? Och då var det kört. Så var det faktiskt. Typ bara, vill du ha en Vicksblå? Blev kompis kär i varandra. Första gången man blir kär, det är alltid det kommer jag aldrig glömma liksom. Det kommer jag alltid leva kvar. Så här, det är tur man kan titta på Skam, för det vet man hur det är på riktigt. Det är därför som det är så jävligt populärt, för man så känner igen sig så otroligt mycket i Skam. Det är så här, hur Isak har det. Ja, det är bra, för det som inte har sett den, se Skam, för det är en väldigt fin serie. Väldigt, hoppas de är här ikväll. Är de här ikväll? Jag tror det. Ja, men jag är en sån där som säger, jag älskar dig. Så jag går in helt och hållet i kärlek. Liksom. Det är livsfarligt när man jobbar. Liksom. Så att om jag inte dyker upp på Melodifestivalen sen, då vet du vart jag är någonstans. Jag kommer få berätta för folk. Loreen, hon är iväg lite. Hon är iväg med sin lover. Hon är iväg och kramas lite. Det här finska arga silikontanten, det är min flickvän. Nej, men det känns ju som alltid när man blir kär och när man hittar en person man verkligen vill vara med, så blir det liksom att allt annat skärmas av. Det är det enda som spelar roll. Jag har ingen kärlek i mitt liv. Jag önskar att jag hade någon som jag kunde älska. Jag tror också att jag är väldigt dålig på att bli kär. Jag blev väldigt så manisk och liksom lite psycho. På vilket sätt då? Men väldigt så hetsig och analyserande. Så att jag är otroligt dålig på kär. Jag hatar att vara kär. För att det är så här konstig känsla. En väldigt jobbig känsla. Men vad är ditt bästa tips om man liksom vill ta kontakt med någon som man tycker om? Det är en bra fråga. Jag vet inte. De jag har gillat har tagit kontakt med mig. Det finns ju så många sätt att ha kontakt med folk. Så att man behöver inte gå fram och blotta sig själv direkt. Kan skriva lite försiktigt. Gabriel Fors, tja. Do you like it? Do you like what you see? På vägen hem från Mexiko när vi hade spelat in Paradise Hotel. Vi har blottat oss för varandra ett par gånger. Det var så roligt. Hon fick se min snopp och jag fick se hennes tuttar. Jag undrar, vad ska ni göra på Alla hjärtans dag? Jag tycker att varje dag borde vara lite som Alla hjärtans dag. Så att man behöver ju inte liksom satsa allting på den dagen. Nej. Utan sprider man ut lite grann hela tiden. Jag älskar Valentine. Jag tycker att man ska ta vara på det liksom. Alla där ute. Har du någon love då? Så det behöver inte vara din pojkvän eller flickvän. Det kanske är din lover. Jag har ingen att fira Alla hjärtans dag med. Så att jag har bokat in lite intervjuer. Vi har en Valentine's Day over here. So we're not really sure how you guys do it. Massa sex. Det blir mörkt, det blir mysigt, det blir liksom mat och mums. Jo, vi ska städa dagis. Absolut. De städar dagis ihop och vi städar väl hemma. Det är mer cheesy i USA, tror jag. Ja, männen i USA är faktiskt väldigt duktiga på att uppvakta sina kvinnor. Tror eller inte. Men de svenska killarna är klart snyggare. Man får liksom välja, vad vill man ha? Jag ska göra med min bästa kompis. Vi ska köpa grejer så det ser ut som... Köpa grejer? Oj, var någonstans? Oj! Oj, nej. Alltså jag vill bara så här blommor. Ja, du menar så. Det är inte suspekta saker. Ja, jag har en
vanlig dag, full av kärlek. Som alla andra dagar. Du ska älska dig själv med andra ord. Ja. Jag har inte planerat något än. Jag vet vad jag ska ge i alla fall. Ah, vad ska du göra? Konsertbiljetter. Till vilken konsert? Kan jag inte säga. Jag jobbar på Alliantans dag och sen på kvällen hoppas jag hinna kunna äta middag med min pojkvän. Du har berättat för mig att du även har hängt med killar. Mycket hångel. Mycket hångel. Ja. Eller nej, men det är väl så här. Jag har aldrig hängt med en kille på det sättet att vi har liksom haft en grej. Nej. Men jag har aldrig liksom sagt att jag aldrig kommer hänga med en kille. Nej, men alltså jag gillar nog snoppar bättre faktiskt. Är det så? Ja. Ja, vem gör inte det? Nej, det är det. Det ska du få en puss på kinden för. Puss för snopp. Bettina, a catch är med i Paradise Hotel snart. Nej, jag skojar. Har varit med. Har du det? Ja, jag trodde du har varit med. Ja. Jag får känna igen det. Om du var i himlen ska du akta dig. Akta dig för framför allt att lämna mig. Om du vill till himlen får du passa dig. Ja, det blir. Vi måste repa texten du hör.